Varmt välkomna till EFN Råvaror. Det är den 1 december idag och vi ska prata om julmat och prisutvecklingen på julbord och andra därvid tillhörande ingredienser. Det här gör vi med Ulf Masur, vd på Matpriskollen, och John Eliasson, ekonom på SCB. Kan vi bara innan vi drar igång nämna att i den vanliga råvaruvärlden så har silver toppat avkastningslistan bland tillgångar i november månad och oljepriserna stiger ett par procent idag efter produktionsnyheter från OPEC. Vi ska inte prata oljepriser idag, men olja, diesel och bränslepriser brukar vara en faktor också för matpriser i ett lite större perspektiv, eller hur? Ja, men som du säger, energi hör ihop då, där allting går upp. Så går ju allting upp och ja, man såg ju det i början av när inflationsuppgången kom i början av 2022 att det var ju energipriserna som stack först då. Sen kom livsmedel, sen kom övriga varor och sen kom tjänster då. Så att det tog ju vara ganska väl koppling mellan livsmedel och energi då. Det är en ganska stor insatsvara, tänker jag. Ja, bageriverksamhet och sådana är helt beroende av billig el egentligen för att kunna hålla nere priserna. Däremot är 2% uppgång på en dag kanske inte avgörande för att vi får dyrare mat. Jag tror tvärtom att vi ska få en lite mer hoppingivande prognos på slutet. Ulf, stämmer? Ja, jag hoppas det. Hoppas det. Ulf, du driver Matpriskollen. Ni har idag meddelat att priserna faktiskt står still. I alla fall i november, visst är det så? Ja. Jo, vi tittar på ordinarie priserna och så läser vi av dem på vad kostade de den sista i månaden och så jämför vi en månad tidigare. Och på 45 000 artiklar så ungefär, det blir plus minus noll så i snitt. Men självklart rör det sig i olika butiker och så, men ändå i snittet blev noll. Hur vanligt eller ovanligt är det? Nej, men det är ganska ovanligt. Men nu har det varit ett par månader här, förra månaden också på noll. Och det är det som är väldigt positivt. Och går man tillbaka nu senaste halvåret så har det ju lugnat ner sig väldigt mycket i förhållande till hur året började. Mm. Ja, man såg ju, om vi tar 2022-2023 gick ju priserna upp jättemycket. Men sen 2024 så började det avta lite. Men så fick vi en ny uppgång i början av 2025 under våren. Men sen dess så har det ju inte hänt så mycket egentligen. Det har legat ganska still matpriserna sen i somras. Och så får vi se då. Vi publicerar också nya siffror nästa vecka då. Ja. Men hittills har det väl under sommaren legat ganska still och hösten. Det låter glädjande för konsumenten. Å andra sidan pratar vi om ett ganska kort tidsfönster. Tittar man på ett par års sikt så har väl matkassen blivit 20%? Nej, 30% dyrare ungefär. Nästan 29-30%. När vi tittar på det, jag tror det landar på ungefär samma. Ja, exakt. Och, men tar man med allting som är i butiken då brukar det komma ungefär till 25%. Sånt som inte är matrelaterat. Utan det har inte stigit lika mycket. Det kan bero på konkurrensen också. Lågprisbutiker, ÖoB, Rusta, Dollarstore, Gekås och de här. De är ju duktiga på finkem och specialvaror och kroppsvård och sånt. Och där har de fått en ökad konkurrens nu när folk är mer prismedvetna. Men sen också, tittar man från 2020 ungefär så ser man också på producentsidan, det vill säga inköpspriserna, det som de tar in. Det är stegit runt 45-50% också. Så att vi har en ökad kostnadssida också. Så att det finns ju säkert många förklaringar till att priser går upp och ner såklart. Det finns en diskussion, eller det har funnits en diskussion om prishöjningar i butikerna är rimliga och befogade på grund av det John just nämnde, eller om affärerna skor sig mycket. Några tankar kring den debatten, och vi antar att vi har blivit bättre på att hålla koll på? Ja, men konsumenten har ju varit, man kan ta det som exempel, och för 3 år sedan när YouGov, GFK heter de förut, de har en jättehushållspanel, men de tittar ju på hur folk handlar och så ställer de frågor, hur upplever du som starkt prismedveten? Alltså man verkligen tittar på priser, eller är du selektivt? Ja, kaffet går jag på eller chokladen går jag på. Så. Och för 3 år sedan så var det ungefär 60% som sa sig vara starkt eller selektivt prismedvetna. Och de övriga då, 40 nästan procenten, är inte prismedvetna. Man köper det man vill ha. Och nu så är det uppe i 74%. Alltså på 3 år, en sån förflyttning, det finns inte i historien. Alltså konsumenten är väldigt trögrörlig. Butikerna ligger ju där de ligger normalt sett. Men svenska folket beter sig helt annorlunda nu. Nu är du multilojal. Och det är okej att gå in i olika butiker. Du utnyttjar erbjudanden. Det är ett helt nytt ballgame. Och det tror jag man på lång sikt måste förhålla sig till i branschen. Att pris är viktigt. Och du, några tankar om, Ulf nämnde kaffe och choklad som har varit liksom de stora snackisarna på mjuka råvaror i år. Några reflektioner från ditt håll?
På kaffe och choklad? Ja. Ja, Kaffe. det jag tänkte på, det var ju nötköttet som verkligen har gått upp i år, mycket i pris. Och skiljer sig från annat kött också. Jag läste en artikel från er på EFN att man har tvingats tvångslakta djuren för 2 år sedan. Nej, ja, det är längre sedan faktiskt. Ja. 2017 började det. Ja. Då var det många, när det var sån extrem torka. Och då var det ju nödslakt. Och sen då var det många nötköttbönder som gav upp. Så varför ska vi hålla på med det här egentligen? Så man satte inte nya djur egentligen i produktion. Och det då har ju fört med sig att det har inte funnits jättemycket, men sen har ju köttkonsumtionen gått lite neråt. Och nu då när det är ökad köttkonsumtion och sen så samtidigt som mjölkpriset gått upp. Och det innebär ju det att om mjölkpriset har gått upp, då vill du ju, stor del av nötköttet är ju mjölkkossor. Och då vill du ju istället fortsätta att den ska producera mjölk. För jag får mer betalt där än att jag kan hålla på den ett år till. Och det är precis det som har hänt. Att man nu senaste året när mjölkpriserna har gått upp så har man faktiskt inte skickat dem till slakt. Och då blir det ännu mer brist. Och det här är samma i hela Europa. Så nu mjölkkopriserna har ju gått upp rejält. Jag tittade på det igår, det var 30% upp på exakt ett år nu på svensk slaktko. Så avräkningspriset där. Och irländsk nästan 50%. Så det är det som har drivit upp nötköttet framför allt. Väldigt fascinerande. Å andra sidan, har inte Arla precis meddelat en mjölkprissänkning? Eller har jag missförstått det? Nej, den kommer ju idag. Att de sänker sitt pris till mjölkbönderna per liter. Och det där sätts ju på Europanivå eller världsmarknadsnivå som det anpassas till. Och det här, så de svenska mjölkbönderna kommer få mindre betalt nu. Och ganska ordentligt mindre betalt också. Och det i sig då kan ju föra med sig vissa saker. Jag tror vi kan avsluta med dem faktiskt. För att det är stora rörelser när det händer saker på kött och när det händer på mejeri. För att det är så stor del av konsumtionen som går den vägen. Ja, vi pratar om en till försenad rörelsedynamik här. Men okej, om vi får till exempel sjunkande mjölkpriser, hur ofta är det att vi ser deflationstryck i de priser du mäter på matpriser över år? Deflation brukar vi prata om vad som händer på ett år. Då. Ja. Vi lever i ett samhälle där priserna alltid ökar såklart. Så det är ganska ovanligt att vi ser att priserna går ner på ett år. Helt klart. Men enskilda år eller månader kan man ju se tillfälliga. Men långsiktiga trenden är att priserna går upp. Tyvärr. Vilka sticker ut i den senaste mätningen? Du nämnde att priserna är på 0 aggregerat, men vi har ju några exempel både på upp- och nedsidan. Kan du ge oss ett block? Ja, precis. Och det är ju på under hösten nu så är det ju bär. Alltså lingon, blåbär, hjortron och sånt som man måste plocka de facto i naturen. Och det har vi varit duktiga på. Och vi har haft mycket thailändska bärplockare och sånt. Det var mycket skriverier om det. Så att jag ska inte kalla det skandal, men det som har varit då var ju så att då var det tusentals plockare som var här och hjälpte till att plocka. Och då har ju priserna varit på en viss nivå och nu i år så har ju inte de tillåtits komma på samma sätt. Så det har varit extremt få plockare och därför står vi utan bär. Och det här är ju ett jätteallvar. Alltså jag tycker det är helt ofattbart egentligen att man inte går ut i tid och aviserar sånt och ser till att man på något sätt kan mobilisera plockare. Här står det och bara ruttnar massa lingon där ute. Jag tycker det är värdelöst. Måste jag säga. Jag tycker det är bedrövligt. Och det innebär ju då att sylt har blivit dyrare, marmelad har blivit dyrare och sen är det då nötköttet som fortsätter upp som vi berörde där. Och sen kaffet, men det var ju ganska länge sedan. Det faller väl ur snart i de här årsräkningarna. Men det gick upp i början av året också. Ja, precis. Och kaffet, det skenade ju i slutet i december förra året. Ja, det var så länge sedan. Ja, och då började det och sen så har det hållit sig. Jag jobbade på Gevalia ett antal år och precis när jag började då stod det i 70-80 cents per pound. En pound är ungefär 450 grams paket. Och sen rusade det till 200. Och jag minns den paniken som var då på rosteriet där när det går uppåt. Men den var inte hälften så stor som när det börjar gå neråt. För då är det ingen som vill ha lager kvar. Då vill ju alla köpa det billigare. Så det där ska man ha respekt för. Men nu är den alltså uppe i över 400 cent per pound. Så säg att det kostar då över 40 kronor per paket bara råkaffe på börsen. Sen de flesta svenskar kör ju med ännu bättre kvaliteter och blandningar. Så att kaffe det var på väg ner i somras och sen så stoppade Trump in tullar till Brasilien i början på augusti. Och då stack det iväg igen. Så det har legat där uppe på den här galet höga nivån. Så paketen kostar ju över 90 kronor många gånger.
När vi pratar om lojalitet och vad sa du? Multilojalitet. Lojalitet, jajamän. För vi har ju då, vi ser ju hur mycket det har sålts, volymer då. Och då de här höginflationsåren så ser man ju att de som ändå har ökat mest i pris, de kategorier av varor, har man ändå försökt relativt dra ner med på. Förutom kaffe då, där är man nog lojal. Ja, singellojal eller vad man ska säga. Singellojal. Visst har man dragit ner på kaffe, Ja, det måste, stora bilder, försäljning måste men gå inte ner. i paritet med priserna. Nej, Om man jämför med okej. andra sorters Ja. varor. Så det är verkligen en anomali om man kollar på med korrelation mellan volym och priser. Då. Ja. Så borde det ha gått ner mer om man har någon slags normal elasticitet. Ja. vad gäller. För rostarna säger att det har gått ner ungefär 20% på 5 år försäljning. En stor del av det är ju också det att vi faktiskt inte slänger så mycket. Du brygger inte en Nej. kaffe och bara en kan och Ja. häller ut, utan du är mer mån om det när det är dyrare. Alltså pris är det bästa sättet att förändra beteenden. Nyttiga lärdomar att dra. Vi får glädjas åt att kakaopriserna i alla fall kom ner så vi kan. Nej, men där har du, nej, det här, jag måste bara säga, fortsätt. får jag göra det? Så, men nu går vi in i chokladmeckat med julen här. Och då ska ju alla köpa askar. Och då är det ju Aladdin-asken man ska köpa. Och alltså, prissättningen i branschen, det hänger inte ihop när man tittar på det logiskt bara. Ja, vad kostar kaffet eller vad kostar chokladen på börsen? Och vad kostar det i butik? För att det är sådana eftersläpningar i det. Och sen är det olika producenter som har gjort olika upphandlingar. Hur mycket har du låst valutan? Hur mycket har du låst råvara och så vidare? Och på chokladen då, så för 1 år sedan, då rusade det ju fullständigt rakt upp. Så då kostade den motsvarande 120 kronor per kilo kakaomassa på börsen. Och ifrån normalt sett ungefär 20-30. Och då är det så att då måste ju du som producent skicka in offerter till ICA, Coop, Dagab och Lidl med väldigt lång framförhållning. Och sen ska du stå för de priserna väldigt länge. Så på våren senast så sätter du priserna för hösten och för produktförändringar. Och gör man då en förändring i och med att chokladen blir så fruktansvärt dyr. Så kakorna har ju blivit från 200 gram till 160 gram. Och nu då askarna går ju från 500 till 410. Så om du tittar i Aladdin-asken nu så har man ju tagit bort hörnerna i det. Inflationen. Nej, ja, men det blir det ju bara om det är så att då storleken har gått ner men priset ligger kvar. Men vi kollar på det. Så, ja. Ja, du med? Men jag kollar på det. 3% ungefär dyrare per kilo har det blivit. När man tittar på själva kilopriset då. Men asken är mindre. Men det som är intressant är det att nu då så har ju kakaopriset rasat. Så nu helt plötsligt så är det nere på 50 kronor kilot ungefär. Men jag skulle gissa att när de satte det här priset, då var det på 120 kronor kilot. Och det är det här man inte riktigt kan förstå. Så just nu så kan man då säga, hade allting varit perfekt, det bara åkte rakt in i fabriken och man betalade för precis det man nästan säljer, då hade vi haft billigare choklad nu. Då hade de inte behövt ta bort de här 4 bitarna per lager, romrussin och en till. Nu får vi leva utan hörn i chokladen. Hur blir det med bären längre fram då? Har vi sett det värsta? Nej, det är inte säkert, ska jag säga. För att det gäller ju att det har ju med efterfrågan och alltså hur mycket kommer säljas. Det finns ju bara en viss mängd tillgång nu. Hjortronburk var uppe på hjortronsylt 130-140 kronor. Så det är 30-40, så lingon gick upp från 42 något till 60 spänn. Så det är jättestora ökningar. Ja. Hur ger det mig? Hörrni, julen står för dörren. Jag tänkte vi ska prata lite julbak också här i programmet. Och vi har en bild som visar på just prisutveckling för julbak sedan 2020. Kan man berätta lite om staplarna vi ser här? Det ser ju bekymmersamt ut. Jag slängde ihop några vanliga ingredienser för att göra sitt julbak. Mjöl, mjölk, smör, socker, kryddor då. Jag tänker kanske, vad ska man göra, lussekatter, så är det väl saffran då. Men intressant här är prisutvecklingen sedan 2020 och insatsvarorna har ökat någonstans mellan 20 och 60%. Det är ju varje sånt här förändringstal har ju sin historia varför de har gått upp så mycket i pris. Men det som är intressant här är ju att bakelse på café, om det går, alltså tjänsten att köpa en bakelse på café, den har gått upp runt 30% och det är ju lägre än de flesta insatsvarorna. Så att det är andra saker där som spelar också in som har gjort att priserna inte har gått upp lika mycket. Och då gissar jag att elpriser och anställda och kanske lokalhyror är faktorer bakom de bakelserna. Och då i alla fall, jag har inte ökat lönen med 60% på 6 år. Så att arbetskraftskostnaden borde ändå ha varit lägre än de här insatsvarorna. Det kan man väl ändå tro. Reflektion från dig när du ser de här staplarna?
Nej, det är ju, jag tror att också samma sak som med kakaon där, att när någon stoppåse kostar 60 kronor helt plötsligt, då slutar folk köpa. Och då spelar det egentligen ingen roll hur mycket du tjänar på påsen om du inte säljer någonting. Och jag tror att det är samma för konditorier och för, ja, framförallt konditorierna, men alltså den första stapeln du hade där. Att är du uppe på de där nivåerna, ja då kanske man börjar se att folk slutar köpa, och då håller man emot prisökningen också. Du menar efterfrågan är låg också då? Ja, den blir det. Precis, den sjunker för att du kommer upp på en så, alltså utlägget blir så pass dyrt. Ja. Jag har ett specialintresse rörande priset på semlor nämligen, och där har ju inflationen bromsat in efter några fruktansvärda år. Och det här låter som ett betryggande resonemang för mig inför nästa säsong snart. Jag hoppas det. Och så hade jag också med färdigpaketerade bakverk i butik. De hade också ökat 20%, vilket var det lägsta på de här staplarna. Och det är också, där har man ju också personalkostnader också, men kanske inte så mycket. Man får ju nästan fråga dem, men där har ju priserna verkligen inte gått upp lika mycket som varken insatsvarorna eller baks på café. Och Men det tycker jag är det här det som då säljs på City Gross eller på ICA Maxi så i deras vad kallas det, konditoriavdelning eller den här förbutiker som där de säljer sånt? både och. Ja. Det är både de här Och- färdigpaketerade från de här företagen, men också Bake-Off eller vad det är. Ja. För det är klart att de försöker ju ta marknadsandelar här. Alltså butikskedjorna, det här är ju ett område. De vet att det är en stor prisdiskrepans till finkonditorier. Ska jag köpa till jobbet så kostar en tårta, skiljer kanske 200-300 kronor om jag köper den från Stora Coops kök eller om jag köper den eller bageri då, ifrån Fina bageriet på gatan. Och så är det då tuffare tider så tror jag en del faktiskt kanske väljer butiken istället. Istället går vi vidare från julbak till julbord där vi har inte mindre än 2 bilder som visar prisutvecklingen. Den ena sedan 2024, sen i fjol. Några reflektioner kring vad vi ser här? Vi pratar om choklad. Har ju gått upp väldigt mycket i pris. Men också mejerivarorna där. Smörblandning, det är väl det är brev på mackan och säger i smör. Men det är ju faktiskt olja också i. Ja. Ost, det är ju såklart en mejeriprodukt. Har gått upp mycket i pris. Men det är såklart, varje de här förändringsdagarna har ju en egen historia. Vi har också potatis, även på kort och lång sikt så har inte det ökat alls mycket i pris. Har ju sjunkit i pris från förra året. Så det är billigare med potatis och apelsiner i år än förra året. Där. Samma tidpunkt. En julbordsreflektion från Matpriskollens sida. Nej, det är det att allting det går upp och ner och det är i säsong. Och sen så när man ser den här så är ju det viktiga jag som konsument att jag handlar de här sakerna. Du kan ju bocka för varenda en. Har du de sista 2 veckorna så köp det på extrapris. Och var lite multilojal. Nästa bild, multilojal. Fortsätter. Nästa bild som också är dagens sista är julbordet på lite längre sikt. På 5 år så är alla priser upp. Ja, så är det väl. Drar man ut någonting, vi lever ändå i ett samhälle där det antas vara lite inflation varje år och sen har det varit mycket senaste åren. Men så drar man ut så har väl alla priser gått upp. Men potatis såklart, som vi redan pratade om, är den som har gått upp minst i pris. Skulle vara intressant att fråga om det är utbud eller efterfrågan där, men det är såklart både och. Och choklad, men många insatsvaror har ju ökat lite mer än totala inflationen också, ser man ju. Lite dystert här tycker jag. Alla priser bara går upp hela tiden. Ulf har lovat oss positiva framtidsspaningar. Ja, för om du tittar på den där nu så ser du att då är det de priserna som är nu i förhållande till 2020. Och det som ändå sker på den prissättningen som är nu på choklad, den bygger på ett extremt högt kakaopris som det har varit under året fram till sommaren egentligen. Men sen dess har det börjat falla. Och det är ju mer än halverat sedan den där toppnoteringen. Så att det är klart att stapeln kommer vara fortsatt hög på chokladprodukter. Men så man borde se prissänkning på det och inte bara en förpackningsminskning. Ingen är gladare än jag över de fina skördarna ifrån Elfenbenskusten just nu. Men chokladpriserna gör väl ganska lite för matpriskorgen i sin helhet. Finns det anledning att känna optimism också för matpriser ur ett bredare perspektiv när vi går framåt? Ja, jag tror det. Att om du då tittar på julbordet där så är det mycket mejeriprodukter. Och alltså när Arla sänker priset då, det är ett överutbud nu på mjölk i Europa och i världen. Det produceras väldigt mycket mjölk och då sjunker priset.
Och det är klart att om bara bonden får tillräckligt mycket betalt så att vi har mjölkbönder som vill hålla på och jobba med det. Det är ju liksom det viktigaste av allt. Och om de tycker det är bra och klarar sig på det, ja, men då är det ju fantastiskt bra nu för konsumenterna att Arla sänker ersättningen där. Och för då kommer mjölkpriserna gå ner. Och går mjölkpriserna ner, ja men då kommer ostpriserna gå ner. Och smörpriserna och Bregott och det här kommer också åka med på det. Och då tror jag att det händer med köttet också. Att då är det helt plötsligt, då är det inte lika lönsamt att stå och ha kvar mjölkkossorna och mjölka dem, utan då skickar de på slakt istället. Och då börjar det komma mycket mer kossor till slakt och då kommer det börja påverka nötpriset också neråt. Jag hörde en intervju med någon kock som sa att det börjar bli en svensk specialitet, nötkött från mjölkkreatur. Då. Att, av dina anledningar du säger. Att det Ja, man skriver att det är av mjölkko, det skriver du på svensk mjölkko och så kanske varifrån den kommer, det skriver du gärna på menyn. Ja. Och det är ju det är lite häftigt, ja. Faktiskt. Det har man inte tänkt på förr. Men det är en så stor del av nötköttet som är mjölkko också. Allra sist då, momssänkning blir en stor faktor. Det borde ju kunna vara deflationistiskt. Jag antar att det återstår att se någon reflektion kring den. Men det som går att säga är att det blir en momssänkning i april, 1 april. Det ska gå från 12 till 6% moms. Så, och sen också att regeringen har gett, inte min myndighet, men Konsumentverket uppdraget att analysera den här momssänkningen och analysera om prissänkningen får fullt genomslag i dagligvaruhandeln. Någon sista reflektion kring detta, förmågan att... Nej, men det är det hetaste just nu i branschen. Så man vet ju om att Matpriskommissionen är tillsatt. De började sitt jobb förra veckan då, som du säger, det är Konsumentverket. Ja. Och den är ju tillsatt för att vara en typ av bevakning på att man inte höjer nu innan så att det blir en skensänkning egentligen, eller att det sker så efteråt också. Så den här ska ju jobba framåt och det är ju ett otroligt viktigt jobb. För att det är ju förtroendedel för branschen där, att man inte att man vet att man kan lita på varandra där. Så nu är det ju att, ska jag säga, det kan bli av det är ju att det nästan blir prisstopp. Alltså man är så rädd nu att höja några priser att man sätter stopp. Och då är det ju så bara det att producenter, som du sa, alla producenter mår inte jättebra. Vissa har inte fått igenom sina prisökningar som de har haft behov av och vissa tappar jättemycket och de måste kunna agera med priset också. Och det är klart, kan man inte göra det för att det är ett prisstopp, en vacker dag så smäller ju bubblan. Eller så bara ackumuleras det framåt till efter sommaren någonstans nästa år. Och det är inte heller bra. Utan vi vill ju veta att den här ska slå igenom på ett normalt sätt och sen ska det vara prisökningar som är verkliga i övrigt. Eller prissänkningar. Så därför hoppas jag att det ska komma sänkningar också. Hållbart eller inte så tror jag att spaningar om sjunkande eller begränsade matpriser i alla fall tas emot som en trevlig julklapp i svenska stugor och hushåll. Ulf Masur och Jan Eliasson, stort tack för att ni kom hit. Tack. Stort tack ni som tittat. EFN Råvaror är tillbaka om en vecka igen. Tack för oss. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.